Altså när jag går in I en matvaruförretning så är 99,9% av allt som säljs där är fullständigt off-limit för mig. Jag köper ingenting som har mer än en ingrediens. Det mest processerade jag någonsin spiser är ost. Ja. I tillägg till att det då är oprocesserat jag spiser så jag spiser all mat jag spiser, bortsett ost, är I sin upprinnelige form. Det att hålla på och spise det kosthåll jag gör, det kan inte träs över huvudet på någon. Det måste de uppleva själv och bli motiverad till att göra på egen hand.